Varför ringde ni inte med det? Det är inte som att vi kommer inte bjuda dem på fotboll. Nej, jag bryr mig inte. Men vad fan? Ta det lugnt. Vad gör du? Det är inte konstigt. Jag häller lite vatten. Vad gör du? Vad fan? Vad är det mer? Har du börjat ta cola igen eller?